Håll det bara lugnt och ingen får veta. Nu då, nu lyssnar du noga på mig. När du ska attackera så tänk. Nej men kolla Jocke! Ja, Jocke. Häftig. Han var häftig Dan. Han var. Nej, nu jävlar. Nej men vart är Jocke? Oho, där får vår elefanträser för 29.300.171,50. Pappa, var vår elefanträser för 29.300.170,50? Ja, det var den som kostade 29.300.170,50! Åh, ser du då? Ja, jag kan inte. Berglund! Berglund! Mi! Mosa! Coolt! Mi! Ja, ny mobil! Tjena! Dan, är du säker på att du ska göra det här? Ta nu, kolla! Jag står på järnvägen. Vad gör du för någonting? Kom igen, kör! Ta igen mig! Åh, Dan, jag är rädd! Vad ska du göra, Dan? Vart är Jocke? Thank you.